gammel dragster alter-klasserna som vi kör 11, 1, 3 och 5. Typ varannan timme efter klockan 11. Och vi gör väl ett final test här och sen så kör vi väl igång, eller hur? Ja. Kamparna i klass stock för 100 år sedan. Kille från Uppsala, åtminstone på den tiden. Jimmy Jonsson till vänster och Örjan Molin i högerfilen. Till höger för Örjan Molin. Lasse Wittman i höger firar med sin stora Dodge Ram truck och Uffe Blomqvist till vänster med sin 66. 383 kubiktum står här och lantar en 350 strel i ett 400 block. Det brukar bli någonting sånt. Men det kommer ihåg helt fel. Den här banan brukar behöva 10-15 repor i varje fil innan greppet infinner sig och sen brukar greppet vara så bra man i huvud taget kan önska sig. Det var ungefär 200 meter och sen var asfalten. Vi har ju bara 1482 till vänster. Tommy Gärdeby från Kursberga står med sin Firebird 69 till vänster och Tobias Öhman från Vetlanda. Han tar sig upp på sin Camaro 71 och står just nu i höger banan. Ja, Tommy beslutade för att göra någonting annat istället. Solorepa för Tobias Öhman. Mats Lindestam äntligen får köra.
Sandgren och Ove Karlsson från Farsta med sin satellit i vänster bana. ...1478 i höger filen. Fredrik Johanssons stora sludda till vänster och Anders Molin ifrån Jönneshov med sin Dodge 330 kupé. Lars Lundin från Stora Sund med sin Chrysler 300 till höger och Roger Karlsson från Kungsör i vänster den här banan. Anledningen att det blev stopp där var för man hade hittat ett kylarlock och ville naturligtvis kolla om det tillhörde Lars Lundins Chrysler. Det är bättre att upptäcka på platsen än hela vägen ut.